Jag heter Maria Skog och vid min sida har jag Lisa Borsén på piano. Vi önskar alla studerande på NBI och Handelsakademin ett stort lycka till i framtiden och en riktigt härlig examensdag. Vi ska framföra en klassiker i vår egen tappning. Den blomstertid nu kommer. Thank you.
har en chans mot alla andra. Jag önskar att jag kunde gå på någonting mer än bara känslan av att allt redan är för sent. Pannan mot baren, nu spränger vi taket. Hamnar i himlen där änglarna gråter. Stan är vaken, allt är förlåtet, älskling. Händerna upp i luften, vi ska bli fulla. Livet är meningslöst, vem bryr sig? Natten är vacker, du som natten. Jag är en vinnare igen. Hej allesammans! Tack så hemskt mycket för den vackra skönsången. Hans Bergqvist heter jag och är då meningen att hålla tal till er idag. Själv befinner vi oss ute på resa mellan orterna i de här konstiga världen, tider och värld. Vi står utanför Leklandet i Halmstad här nu och det känns precis som man är ute på turné, vilket vi är också. Vi flyttar oss mellan olika orter och jobbar med skolorna på detta sätt idag. Jag kommer komma tillbaka till detta. Grattis och hoppas det känns bra idag, fast vi får göra detta examen på ett annorlunda sätt. Och därmed vill jag då och NBI och Handelsakademins vägnar tacka er alla för att ni valde oss som utbildningsanordnare. Det är en ära att vi under 2 år fått vara en del i ett liv och ett stort förtroende att vara vägvalet ni gjort för att nå era mål. Det känner vi och jag stor tacksamhet för. Och sen är det så att jag behöver egentligen inte berätta för er att utbildningen är rätt väg att gå. Att det är ett vinnande koncept, för det vet ju ni redan. Och att rikta studier mot ett specifikt yrke eller en specifik bransch och därmed koka ner det till det man behöver för att göra ett bra jobb inom just det området, det är ju genialt. Men det har ni också koll på. Jag har själv drivit yrkesskolor, vi har ju även gymnasium sedan 90-talet. Och det, mycket av detta har jag gjort för jag älskar att se människor förändra sitt liv och det håll de själva vill. Jag tror absolut inte på det perfekta livet, men jag tror på strävan dit. Jag har sett tusentals elever hitta sitt kall. De har valt oss, de har studerat hos oss. De har gjort praktik hos någon av våra partners eller annorstädes och sedan hittat sina drömjobb. Vilket jag hoppas ni också kommer göra nu. Detta är extremt tillfredsställande för oss. Jag ska inte prata så mycket om oss, för ni har känt oss i 2 år och många av er har sett på de här julfesterna vi har haft. Men, så jag tänkte skicka med några goda råd till er som jag vill att ni tar med er nu och njuter av den här dagen och framtiden. Ett första råd som jag alltid jobbat med, det är att vara modig och tro på er själva. Det är extremt viktigt i dagens tider. Ha tilltro, tro på er, tro på andra, tro på era medmänniskor. Och framförallt se till att ha bra människor runt omkring er i framtiden. Nätverk som relationer, jätteviktigt att ha med er i yrkeslivet när ni kommer ut. Det tredje rådet är också då att ett arbete präglas ju av disciplin, kreativitet och en lättare form av paranoia. Var konsekvent, trogen din idé, affärsmodell och värderingar. Och framförallt stå emot trycket att göra saker
som inte är förenligt med era idéer och tankar. Och till slut vill jag säga det här att segern, den väntar på den som har allt i ordning. Ni vet det där som brukar kallas tur. Sen var det här med den här elefanten vi har i rummet för tillfället. Det som vänt upp och ner på samhället, ekonomin och kostat oerhört många liv. Det som har gjort att vi ses online idag. Det som har gjort att er student inte är bara att förknippa med glädje utan också oro lite grann. Covid-19. Jag är övertygad om att det kommer att gå över. Jag är också övertygad om att det kommer bli bra. Så länge vi tar hand om varandra, visar respekt för vår omgivning och våra medmänniskor, håller avstånd och framförallt tvättar händerna. Må gott alla, ta vara på er och än en gång, stort tack och lycka till. Hoppas vi ses där ute. Ha det bra. Tack, tack. Hallå, hallå. Det är jag som är Lolo. Litet skånsk medley. Sitter med en kaffekopp i köket när alla håren reses på min arm. Ser dig när du satt där i fönstret och varje liten del av mig blir varm. Dagarna med dig är underbara. Jag vet du känner likadant för mig. Det är bara en grej jag kan sakna. Vardagen som jag kan ha med dig. Längtar tills jag har dig här bredvid. Att vakna, få se dig, se på mig. Med ett leende som lovar om mer tid. Jag vill bara andas när jag är med dig. Baby. Så jag vill bara vara med. Kommer det bli du och jag en dag? Kommer det bli du och jag en dag? Kommer det bli du och jag? Kommer du ihåg den där dagen när vi möttes på stan för första gången? Och mitt hjärta började bulta och plötsligt så hörde jag vackraste sången. Allting kändes så lätt, förutbestämt att det skulle bli du och jag. Sen kom vardagen och började ställa sina krav. Nu har det gått en tid och det börjar brännas vid. De små problemen har nu blivit det största i vårt liv. Kommer vi ångra oss sen om vi inte börjar om igen? Jag vill aldrig vara utan dig. Säg mig allt kommer ordna sig. Allting kommer ordna sig. Säg mig allt kommer ordna sig. Om det inte ordnar sig, då får man ta tag och andas ut. Kan du se det på min blick? Att när jag andas har jag svårt att få luft. Sen du trätt rakt in i mitt liv. Kan man undra om jag tappat allt mitt förnuft? Jag måste välja. Ska jag gå på nålar? Ska jag vara rädd att göra fel? Ska jag gå på nålar? Eller ska jag tänka på mig själv? Det är dags att andas ut. Det är dags att andas ut.
andas ut och så är det sommar, eller? Hej och välkomna upp till Luleå. Idag firar vi på NBI och Handelsakademin alla våra fantastiska studenter som tar examen idag. Jag vill vända mig till de två klasser från Luleå som tar examen. Redovisningsekonom och inköp och supply management. Den här våren, den har ju inte blivit riktigt som vi hade tänkt det. Mycket har förändrats, skolan har stått tom och vi har både privat och arbetsmässigt fått lära oss att arbeta och leva på nya sätt. Liksom mycket annat så ser också den här dagen annorlunda ut. Vi firar er examen på distans. Någonting som jag i alla fall har konstaterat under den här våren, det är att mitt arbete som utbildningsledare blir mycket tystare och tråkigare utan alla er här. Skolan normalt brukar en sjuda av liv, samtal och glädje. Och nu står den tyst och tom. Jag vill passa på att tacka er studenter som jag har fått äran att samarbeta med under de här åren. Ni har varit fantastiska och det har varit ett rent nöje att få tillbringa den här tiden med er. Jag vill också passa på att önska er ett stort lycka till inför framtiden i era nya yrkesroller men även privat. Och sen vill jag avsluta med att önska er alla en fantastisk sommar. Det är ni värda. Så hoppas jag att vi kan ses i höst. Hej då! Hej och välkommen till Handelsakademin i Göteborg. Jag vill börja med att säga tack till alla våra systemutvecklare för de två fina år vi har haft tillsammans. Och gratulera alla som har tagit examen. Jag vill även passa på att säga några ord som jag vill att du ska komma ihåg i all framtid. Kom ihåg att du kan göra allt du siktar in dig på, men det krävs handlingskraft, uthållighet och att du utmanar dina rädslor. Det är genom hårt arbete som saker sker. Att man inte når sitt mål genom att önska och hoppas. Man arbetar för att nå dit. Fortsätt att sätta den ena foten framför den andra så du kan en dag vända dig om och se att du har bestigit en berg. Lär dig att älska att misslyckas, det är enda vägen till utveckling. Våga vara dig själv fullt ut så du lever livet utan ånger. Gör det du brinner för, följ ditt hjärta så kommer allt du behöver till dig. Ja, med detta vill jag önska alla lycka till och jag hoppas att vi ses igen. Ha en fin sommar. Hej alla, det verkar som det är min tur att säga något. Sitter hemma i Växjö.
Och jag önskar ett stort lycka till alla som gått inköpsutbildningen i Göteborg. Jag vet inte hur många av er som sitter och lyssnar nu. Jag vet att det var en avslutningsfest igår. Och den har kanske klippt sina offer. Nu har vi ju kämpat igenom 2 år. För många har det gått lätt. För andra har det gått lite mer kämpigt. Men alla som är med nu har klarat allting och färdiga för examen. Ni har varit en jättebra klass att jobba med. Smidiga, trevliga, ambitiösa. Som tack så har ni fått dras med mig. En skallig gotlänning, lite mörkast i Småland, som dyker upp i Göteborg lite då och då. Det har ändå funkat ganska bra, även om en och annan har skällt på mig för att jag inte svarar i tid. På andra sidan har jag skällt på er när ni inte läser ordentligt det ni ska läsa. Men vi har gjort det med glimten i ögat och haft kul tillsammans. Jag vet också att ni har varit en väldigt bra klass och haft roligt ihop med varandra. Jag räknar med att vi kommer att springa på varandra framöver. Ni kommer sitta på inköpspositioner runt om i företag i regionen. Vi kommer säkert möta er som blivande handledare för nya studenter framöver. Kanske någon av er kommer sitta i vår ledningsgrupp framöver. Så jag tänker inte säga adjö utan snarare på återseende. Jag har inga goda råd till er. Det kommer ni fixa själva. Det kommer gå bra för er, det vet jag. Ett stort tack för att jag har fått ta hand om er under de här åren. Och ett stort tack för att ni tar hand om mig. Och på återseende, lycka till. Hej, vi är tillbaka i Göteborg. Det blev lite tekniskt fel, men det är väl så det är när man kör digitalt, att det ska vara lite spänning. Så tillbaka till Handelsakademin i Göteborg. Och med glädje så vill jag säga grattis till examen till alla anläggningsingenjörer. Tack så mycket för att jag har fått vara med på den här resan. Och innan ni släpps iväg in i framtiden så vill jag skicka med er några kloka ord. Abraham Hicks har sagt att den största gåvan du kan ge till en annan människa är din egen lycka. Så hur ska du nå din egen lycka? Jo, kanske genom att gå din egen väg. Satsa allt på det du älskar och på så sätt förbli sann mot dig själv. Brinner du för att finna nya lösningar på problem? Då är det din väg. Vill du satsa på det hållbara? Börja redan idag. Vill du starta eget? Wow, bara kör. För framgång är inte vägen till lycka, utan det är själva lyckan som är vägen till framgång. Ett ordspråk som ni nog alla känner till lyder carpe diem, fånga dagen. Jag skulle vilja skicka med er crea diem, skapa dagen. För precis som min kollega Charla nämnde innan så kan du skapa precis vad du vill, när du vill. Och med er examen så har ni fått en biljett in i framtiden till en ny karriär och kanske till er lycka. Så gå ut, dröm stort, satsa allt. Jag önskar er all lycka och hoppas att vi springer på varandra. Ha en bra sommar. Hej då. Hej, då var det dags för Malmö. Kunde jag inte låta bli att säga. PLG18, jättegrattis. Äntligen är ni klara. Jag är så tacksam för att under ett år har fått dela era drömmar, era liv, era framtidsplaner, era LIA-platser, alla historier ni har berättat. Jag har skrattat, det har varit tårar, det har varit tjat, det har varit gnat, men nu är ni klara. Vi har testat ganska mycket nytt också det här året. Det har ju gått vägen. Nya yrkesroller, nya LIA-platser, nya arbetssätt. Till och med det har funkat. Så förändringar är inte alltid av ondo. Jag vill ge ett medskick på vägen, tänker jag. Ja, vi hade ju helst av allt väl haft det här. Fått krama om mig riktigt. Jag hoppas jag får göra det i augusti istället. Nyckeln till lycka på egna villkor är faktiskt att inte ta sig själv på så stort allvar. Och det kan ni. Det har ni lyckats med. Den här klassen, ni har alltid haft nära till skratt. Bjuder på själva. Fortsätt med det. För faktiskt är det så att det finns ingenting som är så roligt att göra än det som egentligen är omöjligt. Erfarenheten är den strängaste läraren ni någonsin har haft.
För först skriver ni provet och sen kommer lektionen. Försök att misslyckas är okej, men misslyckas aldrig med att fortsätta försöka. Testa på nytt. Ett nej är inte ett nej. Ett nej är bara ett sätt, ett budskap för er att gå hem och fundera igenom situationen, komma tillbaka och vara betydligt mer kreativ. För målet är ju inte att bli perfekt. Målet är ju faktiskt att bli bättre än vad man var igår. Den största risken är att inte våga ta någon risk. Så våga nu flyga högt. Sikta rejält högt. Och sluta inte förrän ni har nått dit. Jag vet att ni kan. Så fäst blicken på mållinjen. Och håll för 17 kontakter med mig och NBI i fortsättningen. Jättegrattis. Kramar och pussar till alla. Jag hoppas vi ses snart igen. Ja, sist men inte minst, ISM 18 i Malmö. Jag är så tacksam att jag har fått ha möjligheten att vara utbildningsledare för er. Det är fantastiskt att ha fått följa er positiva utveckling under det senaste året. När jag för ett år sedan tog över som utbildningsledare så fick jag ett varmt och härligt mottagande. Att få ha stötta, peppa, finnas där och försöka förbereda er för er kommande yrkeskarriär har varit fantastiskt roligt och givande. Inte minst de senaste dagarna när jag har fått ha förmånen och lyssna på era examensarbete. Vilken lärdom! Ni har lärt mig otroligt mycket. Ni har fått kunskaper och erfarenheter som inte många har fått. Eftersom ni har gjort er LIA och er examen i en tid när världen är upp och ner. Det är otroligt värdefulla erfarenheter och kunskaper som jag är övertygad om att ni kommer att ta med er in i det nya normala. Ni är ett härligt sammansvetsat gäng med jättehöga ambitioner och ett fantastiskt driv. Ni vill hela tiden lära nytt och bli bättre på det som ni redan kan. Det är med hejarop och glädje som jag konstaterar att många av er har hört av sig till mig och berättat att ni har blivit erbjudna jobb redan nu och i dessa tider. Det är helt fantastiskt. Jag blir så glad. Jag vill önska er ett stort lycka till i framtiden och ett stort grattis till examen. Ni ska vara stolta över er själva och tveka aldrig på er egen förmåga och kompetens. Jag skulle också vilja säga till alla avgångsklasser som idag tar examen hos oss på NBI Handelsakademin. Detta är början på något nytt. Med nyvunnen kunskap, ett stort engagemang och entusiasm så har ni en jättespännande framtid framför er. Nya erfarenheter, nya insikter och nya fantastiska möjligheter att utvecklas både som individer och i er karriär. Mina vänner, vårda era nätverk som ni har skaffat under studietiden. Andra studerande, utbildare, LIA-handledare och oss på Handelsakademin, NBI såklart. Vi finns här och ni spelar en stor roll att vi får ha er i våra nätverk nu och i framtiden. Jag vill skicka med er mitt favoritordspråk som ni säkert har hört många gånger. Och jag vill också skicka med er en läxa. Du är modigare än du vet. Du är starkare än du tror. Och du är klokare än du förstår. Läxan är att ni varje dag ska påminna er själva om detta ordspråk. Och peppa er omgivning med detsamma. Fixar ni det kommer ni få höga betyg livet ut. Stort grattis och lycka till i framtiden. Jag önskar alla vi som har fått förmånen att jobba tillsammans med er och hänga med er under den här tiden hos oss på NBI och Handelsakademin. Stor virtuell kram till er allihopa. Tack! Varje gång jag ser din le är det som om
blixt inte ens slog ner. Känslan sprider sig så snabbt att jag knappt hinner ifatt. Men jag vill att du ska känna, jag vill att du ska höra, jag vill att du ska se vad jag har att ge. Du är en mentor för mig. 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 Jag vet att du sover. Känner värmen ifrån din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på. Bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och genomskinligt grå, det blir jag utan dina andetag. Min klocka har stannat under dina ögonlock. Fladdrar drömmarna förbi inuti. Och är du fjärren lätt och vit utan ett ljud. Mitt hjärta i din hand. Har jag tappat bort mitt språk, för det fastnar i tår. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Genomskinligt grå, det blir jag utan dina andetag. Jag kan inte ens gå utan din luft